1338 beräkna, vi har A där. Har vi två sjättedelar, addera med tre fjärdedelar. Så om vi tittar på 6 gånger tabell så har vi 6, 12 och 4. Det är redan att det finns 12 där. 4, 8, 12. Så vi kan använda 12 istället. Så förlänger vi den här med 3 och den här med 2 istället. Så får vi 4 tolftedelar adderat med 9 tolftedelar. Så har vi 13 tolftedelar. Eller vi har en hel och vi har en som är resten av en tolftedel. B. Titta på B där. 3 tiondelar subtraherar med en sjättedel. Ja. Så kan vi förlänga den här 6 med 6. Nej, det är inte det. Det enklaste är att ni förlänger den här. Det funkar också med 6, men jag vill göra först det rätta. Vi tittar på 10. Har vi 10, 20, 30. Här är det 6, så har vi 6, 12, 18, 24, 30. Så ser ni att det kommer 30 redan, inte 60. Så har vi den här med 3, den här med 3 istället en 6. Den här med 5, den här med 5. Så har vi 9 trettiondelar. Subtraherar man 5 trettiondelar. Så har vi 4 trettiondelar. Om vi dividerar det med 2 så får vi 2 femtondelar. Vad händer om vi tar istället? Vi har B på annat sätt. Så har vi trettiondelar. Subtraherar med en sjättedel. Vad händer om vi förlänger den med 6? Och den här med 10. Så har vi 18 sextiondelar och 10 sextiondelar. Så har vi 9, nej 8 sextiondelar. Och vi kan dividera det med, om ni ser direkt att man kan dividera med 4, det går bra, men om ni kan inte det så börjar med 2, så har jag 4 trettiondelar som vi har fått det här redan. Så det blir det 2 femtondelar om man dividerar båda täljare och nämnare med 2. Så det funkar, men det blir mer att göra. Det funkar att ni bara multiplicerar eller förlänger dem mot 60. Ska vi titta på C? C ser så här, 6 femtondelar. Därmed 4 femtedelar. Som jag har sagt igen så har vi 5 är 5, 10, 15. Så det är lika bra att jag rör ingenting där. Jag rör bara femman genom att förlänga den med 3. Så har vi 6 femtondelar. Därmed 12 femtondelar. Så får vi 18 femtondelar. Eller om vi dividerar båda led med 3, med 3 där så har vi 6 femtedelar. Eller 1, 1 och 1 femtedel.